igenom vår agility-uppvisning här idag. Och vi, det är Karlskoga Agility Sportklubb. KASK. Om det står på ryggen på oss. Vi fyller faktiskt 9 månader idag som förening, så vi har funnits sedan februari i år. Och det tränar och tävlar. Agility är engelska och betyder frihet. Och det kan man förstå att frihet för hundarna har. De ska till exempel hoppa hinder, springa slalom och hänga med på alla hundar och utsätta dem för. Agility har funnits sedan 1947. Då var det en kille som fick i uppgift att hitta på en hinderbana. Det skulle vara så precis här idag. Pausunderhållning, Puzzle Craft, show, ungefär samma storlek som ställningen. Han fick det i ordning ett program 1978 genomfördes det. Jobbar och framför på 70-75 sidor. Han är 2,5 år. Och förutom agility då, som håller på med lite grann, så tränar han bilar och sits och så. Och de ska prova på vandringen. Han är ute och hälsar på. Det här är ju givetvis ett problem. Man får ha hundarna lösa. Då har du lust att plocka upp dem där. Det är nästa hund vi har. Det är Lady. Det är Karlskogas absolut mest meriterade hund. Hon är agility-champion. Eller motsvarande som hon är brandig. Hon har en inteckning kvar, så är hon champion. Hon har hälsar. Och besitter egenskapen damp, tror jag. Vi är rädda husen när han inte kommer att vara. Vi tror att hon kan läsa siffrorna. Lite zigzag och så. Kan du visa med dem? När man är så där liten så ser man ju inte allting. Kan man göra så här lite bättre? Ja, det ser man bättre. Sen vet jag att han kan någonting som heter snurr och spinn. Sen kan man en annan grej. Jag vet att du kallar det för ring, den han hoppar så fint. Vi ska veta att de har lagt många timmar på det här. Ja. Vi avslutar med det jag tycker det är absolut häftigast att se. Och det är när de får sina hundar att backa så där tufft och länge och mycket. Det här är inte bara mig eller in. Stor applåd!
slaget på den. Nu ska vi se om Felix tycker det är roligare att vara. Det är mycket att hålla med. Säg åt honom att gå på tunneln där borta. Kom här lite. Kör i klass 1. Så ni tycker det här är skoj, men hon är lite försiktig här och rider med tunnlar och så. Det tycker jag är lite otäckt. Så får den kärlek som pratar. Det är Simon är 3,5 år. De börjar med att träna och tävla. Och Simon älskar att jobba. Han är lärd och arbetsvillig och med rätt motivation på så kan han göra precis vad som helst. Så det. Ja, det är hans stora hund som har ringat till. På startlinjen står en tjej som heter Linda. Hon har sin klassutpärg i Husandet. Jobbade 6 år. Hon började träna och tävla hösten 2005. Och hon hoppade upp i klassen och i klass 2 eller den där klassen. Det är hans stora grej. Jag köper ihop ett här år men jag köper 4 år som ska köra med dottern i familjen förut när mamma tar över. Det är en bestämd dag. Hon har väldigt mycket åsikter om livet och det är jag som styr henne med en hjärnpass. Men ni ser hur mjuk och följsam hon är. Kommer nog göra det en gång till. Vi har sett 2,5 år och de har också börjat träna. Och de ser lite höga här. Det är ju så tråkigt. Det går ju så sakta. Klart, men de får inte få underställning. Ja, men januari. Hon och jag har faktiskt tävlat SM. Och för en köttbulle så kan jag väl följa med dig Linda. Hon är också lagd på healer, samma som Sophie som hon nyss inne. Hon är inte alls lika duktig som han på det här med alla tricks. Men agility som det är det. Det var allt vi hade att bjuda på. Jag hoppas att ni tycker att ni har fått sett någonting som har gjort att ni blivit lite mer sugna på att träna hund och förhoppningsvis även agility. Nere i hörnet där står det en blå stol och ett blått bord. Där kan vi ta, om ni är intresserade, lite visitkort. För i Karlskoga har vi nämligen fått en jättefin inomhushall för hundträning. Det är konstgräs och det är varmt och fint.
Så jag kan rekommendera den